De hade ju en scenmästare som hette Möller. Hermann Möller tror han hette. Han kommer in och ska då presentera det som ska komma och säger då någonting fasansfullt hemskt. Han säger Cliff Richard med Shadows, eller och Shadows. Och det skulle heta The Shadows, så vi tyckte att det här börjar inte bra. Och sen pratar han lite mer och sen så säger han då att, men först Shadows-kvartetten. Och då, Shadows-kvartetten, alltså det är ju inte så det heter. I alla fall, men de kommer in svinbra svidade och med sina röda Fender-strater. Och pluggar in, de riktar halsarna mot skyn och så kör de introt på Man of Mystery. Och vi flög ju på arslet, alltså Lars och jag, rakt in i blå tåget. Det var så häftigt. Det var helt grymt. Och sen var det ju det att de började ta steg också. Det var alldeles helt förut. De gjorde ju grejer, alltså körde några stegrutiner och sådär. Det hade du aldrig sett. Och det är så bra. Och sen fortfarande deras sound, deras sätt att lira. Speciellt Hank B. Marvin, alltså var ju grym. Minst sagt grym.